En vecka efter massakern i Paris. Hur mycket Charlie är svensk media egentligen? TV-reportern som tog med sig en flyktingpojke hem från reportageresan är här ikväll. Och ska läkemedelslagen omfamna både myrpreparat och kohjärtan i framtiden? Här är Debatt 2015. Året då tryckfrihet och yttrandefrihet ställts på sin spets genom det blodiga attentatet i Paris. Frågan här ikväll är, hur försvarar vi bäst de här demokratiska fri- och rättigheterna nu? Vi vet ju hur den attackerade tidningen svarade genom att trycka nya satirbilder i rekordupplaga. Här ser vi bilder från Paris igår. Det första trycket var slut i kioskerna redan strax efter klockan 7 på morgonen. Och det är över 5 miljoner exemplar av Charlie Hebdo som sprids nu över världen. Och här i Sverige var det flera tidningar som direkt efter attentatet genast publicerade Charlie Hebdos satirbilder. Jag vänder mig till Stockholm nu och Thomas Mattsson på Expressen. För längst av alla gick väl ni. Varför kändes det att den här gången så måste ni trycka de här bilderna? Det kändes som en angelägen publicering. Det fanns flera goda skäl emot att visa de här karikatyrerna. Och ett skäl kan ju vara att många människor kan ta illa vid sig. Och ett annat skäl kan vara att det publicitetsskadan, den eventuella sådana, är oöverblickbar. Men det finns också goda skäl för att visa upp dem, till exempel det exceptionella nyhetsvärdet, det stora allmänintresset och det faktum att en publicering också är ett ställningstagande för tryck- och yttrandefrihet. För jag har tidningen här i studion och den här första sidan är ju väldigt omtalad, som ni gjorde helt tecknad och med en av de här karikatyrbilderna på. Och sen inne i tidningen så är det massor av uppslag med tydliga stora bilder på som en del tycker är grovt rasistiska och sexistiska. Alltså en annan dag, hade du velat trycka de här då? Jag tror man ska komma ihåg när man tittar på de där sidorna är också att de är ju satta i ett sammanhang, de här teckningarna. Det är en imam, det är tre professorer i islamologi som kommenterar dem. Jag tror att det hade varit svårt för Expressens dryga 2 miljoner läsare att kanske riktigt ta till sig den här debatten om yttrandefriheten i Frankrike om man inte hade fått se de här teckningarna, fått dem förklarade för sig. Vad är det som provocerar så mycket och vad är det som man vill publicera inom ramen för pressfriheten? Jag tror att vi har ett pedagogiskt uppdrag här att försöka förklara det för vår publik, och det tycker jag att vi försökt göra med så stora ambitioner som man rimligen kan ha. Stora ambitioner, Ann Heberlein. Behövdes de här bilderna för att förklara? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Det var väl ganska tydligt vad som var provokationen i dessa bilderna. Så det här är ju bilder som är, precis som du sa nyss, sexistiska, rasistiska, problematiska på många sätt. Inte minst är de ju djupt islamofoba. Och det är väl uppenbart vad det är som är problematiskt i detta för människor som betraktar detta som helhet. Och jag kan inte riktigt se vinsten i att, så att säga, reproducera dessa bilder ännu en gång. Det var inte så heller att det var omöjligt att finna bilderna på nätet om man nu var intresserad av att titta på dem. Men om man nu vill stå upp och ställa sig på samma sida som de här mördade kollegorna? Det tycker jag man kan göra på andra sätt faktiskt. Jag tycker naturligtvis också att yttrandefriheten är oerhört viktig. Jag tycker att den är så viktig så att man måste hantera den oerhört varsamt. Jag tycker inte att yttrandefrihetens främsta syfte är att låta oss kränka och trakassera varandra och varandras tro. Utan jag tycker att man måste göra en avvägning, och det har ju Thomas Mattsson här gjort. Alltså han talar om skäl för och skäl. Men han landar fel i den avvägningen, tycker du? Nej, ja, det kan ju inte jag säga. Det är ju hans uppfattning. Men min uppfattning är ju nu att skälen mot är starkare än skälen för. Och så får man göra. Man får liksom väga för och emot. Den här Thomas Mattsson, hur långt skulle du vara beredd att gå? Säg att den här attackerade tidningen hade haft en nazistisk ideologi istället. Hade du tryckt deras material i solidaritet då? Nej, jag vill inte spekulera om hypotetiska publiceringsbeslut, men det görs ju kontroversiella publiceringar både på nyhetsplats och på opinionssidor där man försöker sätta in
kontroversiell konst, politiska debattutspel och kanske journalistik som också provocerar i ett sammanhang. Och vi har ju haft publiceringar i Sverige, bland annat i Expressen, av Lars Vilks rondellhund, av Jyllandspostens karikatyrteckningar på profeten Mohammed. Det finns ju från mediehistorien en rad exempel på där media har använt uppmärksamhet för att försöka förklara någonting för sin publik, och det tror jag är en del av vårt folkbildande uppdrag. Och sen finns det också en aspekt här, och det är att man gör ett tydligt avståndstagande mot de extremister, de jihadister som har gjort det här fruktansvärda dådet. Det är inte ett avgörande, tycker jag, beslut när man bestämmer sig för om man ska publicera eller inte, men det väger in, och det tycker jag man ska också komma ihåg när man ställer de här argumenten mot varandra. Vi har ju vid din sida där i Stockholm så har vi den andra stora kvällstidningens chefredaktör Jan Helin från Aftonbladet. Välkommen. Tackar. Ni valde ju en annan väg. Jag har en skylt här som visar hur ni publicerade er på nätet, där ni använde er logotyp och gjorde om den till Je suis Charlie. Men det var inga stora manifestationer med bilder i tidningen. Varför inte då? Nej, det stämmer. Vi publicerade ett antal av de här bilderna i samband med nyhetsrapporteringen. Därför att de hade starkt nyhetsvärde. Det är viktigt att kunna visa vad är det för bilder som Charlie Hebdo har publicerat. Men jag tycker också att det finns starka skäl för att vara försiktig här. Inte alls för någon slags sympati med de idioter och vedervärdiga terrorister som begick det här dådet, utan för att det finns flera sätt att manifestera yttrandefriheten. Och det viktiga här, tror jag, att hålla rätt på vad är det som är viktigt att manifestera i en sån här situation. Och det viktiga enligt mig att manifestera en sån här situation, det är Charlie Hebdos, alltså den franska tidskriftens rätt att publicera vilka satirbilder de vill, utan att för den sakens skull behöva sätta livet till. Det är det viktiga att manifestera. Det behöver inte betyda att man tycker att de här bilderna, bara för att man tycker det, att deras rätt att publicera dem är viktig, så är det ju fullt möjligt att inte publicera bilderna själv. Det måste finnas flera sätt att manifestera det. För organisationen Reportrar utan gränser till exempel gick ut i en vädjan till internationella medier att publicera nu. Det behövs, de behöver det stödet. Men den landade inte bra hos dig då? Nej, jag kan förstå det utifrån en känslomässig grund. Att man vill ge det här uttryck för att visa den känsla av vrede och ilska och vanmakt man känner inför ett sånt här vidrigt dåd. Men det finns ju en annan sida av saken här, och jag tror att det är ju de som nu driver en ganska vulgär debatt om att de här bilderna måste publiceras stort och om igen. Det tror jag inte är den drivkraften att det handlar om det här, utan vad de vill göra är att blanda ihop terrorism och islam. Alltså man vill göra ett likhetstecken mellan muslimer och terrorister. Det finns sådana som vill utnyttja ett sånt här vidrigt dåd för att driva den propagandan. Det tycker jag är ett skäl att förhålla sig en smula försiktig till hur man gör de här publiceringarna. Och det andra är naturligtvis det faktum att det finns människor med en religiös uppfattning som blir kränkt av den här typen av bilder. Jag tror att vi i ett samhälle som är så sekulariserat som Sverige kanske har svårt att förstå det, men jag kan konstatera att flera av de stora amerikanska medierna, New York Times, Washington Post, CNN, Associated Press, valde att inte publicera några bilder alls. Och jag tror att det beror på att man där har en större förståelse för två fundament i ett öppet samhälle. Det ena är religionsfriheten och det andra är yttrandefriheten. Båda bör respekteras. Okej, Jan Helin, nu har du förklarat hur du tänker. Jag vill fråga Carl-Johan Rebinder. Vad tänker du kring Aftonbladets sätt att resonera? Ja, jag tycker att de hycklar naturligtvis. Men det som jag tycker är intressant, jag har ju det senaste numret av... Den är svår att få tag i. Ja, den är väldigt svår att få tag i, men jag hade lite tur. Det första som man måste säga är att när man säger att redaktionen för Charlie Hebdo var rasistiska, så är det faktiskt okunnigt, djupt okunnigt. Därför att vad de ägnar sig åt, de har en publicistisk tradition som är flera hundra år gammal, där man alltså driver hårt med saker och ting, och man gör det genom att tweaka det. Om jag tar exemplet Grotesco när de sjunger till exempel "Det är bögarnas fel", så är det ju ingen som tror att Grotesco är homofober, eller hur? Så det är samma typ av humor. Man tar någonting som en rasist har sagt och så gör man det värre för att tweaka, för att visa hur absurt det är den rasisten gör. Det är den humortraditionen. Men du började med att kalla Jan Helin för en hycklare, och då undrar jag hur då, menar du? Ja, han skulle inte ha sagt, jag kan respektera valet av att inte publicera. Det kan jag respektera. Men då ska man inte säga att man är Je suis Charlie.
Okej, då ska du inte säga, för du tycker inte att han är Charlie alls. Nej, då? Absolut inte. Nej. Vad säger du om det, Jan-Helin? Ja, det är alldeles riktigt att Aftonbladet inte är Charlie Hebdo. Mm. Det uttrycket blir ju snarare ett uttryck, så som jag har förstått i alla fall, för att manifestera Charlie Hebdos rätt att publicera vilka satirbilder de vill. Och det ställer jag mig helt bakom. Det är ju inte samma sak som att man också publicerar bilderna eller omfattar de åsikter som Charlie Hebdo ger uttryck för. Det är ett väldigt lättvindigt sätt att hantera den här. Je suis Charlie, då tycker att man ska stå för rätten att publicera också på riktigt. Och fast jag tror inte att alla som har uttryckt Je suis Charlie menar att man står bakom allting som tidningen Charlie Hebdo har publicerat. Och det är kanske inte heller inte poängen, utan poängen är att stå bakom Charlie Hebdos rätt att publicera vad de vill. Ann Hebelin, nu har du viftat ett tag här. Ja, jag menar att man måste kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Man måste ju kunna, som Jan Helin säger, ta avstånd från det här dådet som är fruktansvärt och tycka att yttrandefriheten är oerhört viktig. Samtidigt måste man också kunna göra valet att tycka att de här bilderna är ingenting som vi vill publicera hos oss. Det är ingenting som vi tycker att vi måste reproducera än en gång. Alltså att man gör det ena eller det andra betyder ju inte... Man kan liksom inte att dra de slutsatserna som du gör, tycker jag. Du kan uppenbarligen, men jag tycker inte de är hållbara. Utan två tankar i huvudet samtidigt. Sen måste jag ju säga att den svenska debatten kring yttrandefrihet är oerhört märklig. Alltså det finns ju ingen filosof som idéhistorisk har gått så långt i sitt försvar av yttrandefrihet som svenska journalister. Alltså det är helt orimligt att tänka sig att yttrandefriheten är en frihet utan gräns. Det finns alltid inskränkningar. Och det har ju faktiskt vi också när det kommer till hets mot folkgrupp och så vidare. Och då får man ju fråga sig var gränsen går. Jag tycker att en del av de här teckningarna verkligen har överträtt den gränsen. Sen är det möjligt att det är som du säger, att man ska förstå det på ett annat sätt. Men det är en människa som känner sig kränkt. Jo, men det kan man inte ta hänsyn till faktiskt. Därför att det är så att min rätt att säga vad jag vill är viktigare än din rätt att inte bli kränkt. Det tycker du? Ja, det är självklart. Men då får man ju därför fråga att om man ska undvika allting som någon kan bli kränkt av, då kan vi snart inte säga någonting. Jo, det kan vi nog faktiskt. Ja, nu tycker du att det är ytterligheter. Mot folk. Nej, det är man inte. Du kan inte sätta dig i min situation att när jag blir mobbad, när jag blir kränkt. Det här är för mig en profet Mohammed verklighet, för det är han inte en verklighet, för det är han kanske bara en påhittad figur. Men för mig så kränker du mig och vad jag tror på. Var är min religionsfrihet? Mm. Den är ju inte skyddad. Islamofobi är inte ett brott idag. Nej. Nej, antisemitism är ett brott. Homofobi är, om du är homofob så kan du anmäla någon och säga, ja, men du kränkte min sexuella läggning. Jag får vara homofob. Nej. Om jag vill. Men ja, jag, däremot, du får inte kränka mig. Nej. Då kan jag anmäla dig, eller hur? Då finns det en lag som skyddar mig. Men Mohammed, jag får börja fråga dig en sak. För du är troende muslim och kände dig sårad av de här bilderna. Ja, han kränker ju en person som jag ärar och som jag har nära hjärtat. Men det här kanske är lite naivt eller dumt så här. Men kan du inte bara låta bli att titta på dem då? Eller om du vet att den där tidningen gillar inte jag? Jo, men det gör jag. Det gör jag. Men man ska inte få... Alltså, nu har det blivit en internationell mobbning, skulle jag vilja säga, mot muslimer. Alltså, det har blivit okej. Okay. Man kan säga till sina barn att du får inte reta den här personen. Han tycker inte det är roligt. Det är mobbning i dagis. Men när man är vuxen så är det helt okej. Okay. Men vi kan slänga upp profeten Mohammed eller Jesus. Men nu är det så att den här tidningen har ju faktiskt... Den publicerar ju inte bara teckningar på muslimer eller Mohammed. Nej, på Jesus den slår också. På alla. Och på folk i rullstol också. Det är inte roligt. Politiker, mot alla religiösa håll. Det är ju inte så att de är något särskilt islamofoba. Utan men jag vill släppa in Nando också för... Du är också muslim? Ja, det är jag. Känner du likadant? Nej, jag tycker framförallt yttrandefriheten är en viktig princip. Men jag som muslim tänker framåt. Hur går vi vidare från detta nu? Hur ska vi växa ur detta? Och då bör vi ha utgångspunkten att detta inte är en kamp mellan civilisationer utan om civilisationen. Och det gör att jag landar i att vi har egentligen två grupper som försöker vinna med några motsättningar. Och det är ju radikala islamister och högerextrema. Och lösningen där... tror jag är att muslimer och icke-muslimer i hela Europa står upp för yttrandefriheten. Bland annat Hebdos rätt att publicera de här bilderna. För att kolla vi på radikala islamister är det någon form av ideologisk kamp de försöker föra. Och vi suger ju näring ur den kampen när vi visar att alla tror på detta. Samma med högerextrema som vi verkligen är rädda för. Alltså moskéeldare och du vet, de här, vi suger ju näring ur deras ideologi. Men när vi visar att alla tror på yttrandefrihet. Det finns ju ingen legitimitet bakom påståenden om att alla muslimer är galna om alla muslimer tror på yttrandefrihet. Och visa det. Får jag bara fråga då, är du en muslim som inte blir kränkt av bilden eller är du en muslim som blir kränkt men tycker att den får vara ändå? I detta fall blir jag faktiskt inte kränkt, för det blir jag inte. Men alltså Charlie Hebdo, det är förresten en vänstertidning som gör narr av allt. De har ju narr av Srebrenica-massaken, jag är en bosnisk muslim. Det är ju djupt, alltså det är viktigt för mig det här, men det är ingenting man kränker och då blir jag ju kränkt.
Men jag kan ändå hålla två bollar i luften samtidigt. Ja, det är väldigt fult och det är bland det fula som finns. Men de måste ha den rätten, inte bara för en viktig princip utan för att om vi ska röra oss framåt och om vi ska växa ur detta så måste vi tro på de principerna, för kollar vi på men Europa... Det där, nu är du inne på två tankar i luft eller i huvudet samtidigt och det var du också inne på, men det är ju två, det är fyra olika tankar. Jag menar här liksom, om vi ska tänka framåt så måste vi någonstans ha ett gemensamt mål och det gemensamma målet bör ju vara för alla att mänskligheten ska kunna leva i så stor fred som möjligt, att vi måste kunna samexistera. Vi tror på olika saker, en del människor tror på Allah och andra tror på Gud, några tror på yoga helt uppenbart och andra tycker att hundar är det bästa som finns. Alltså vi måste försöka respektera varandras uppfattningar och åsikter. Sen är det naturligtvis så. Jag har själv skrivit självbiografiskt och när man skriver självbiografiskt så riskerar man ju såklart att skada någon annan. Därför jag skriver om verkliga saker som har hänt. Och jag vet att jag har skrivit saker som har sårat människor. Så är det med yttrandefriheten. Att ibland är det också så att vi måste faktiskt skriva eller säga sådant som vi vet också kan komma att såra eller kränka. Men då måste ju vinsten vara tillräckligt stor. Och jag har svårt att se vinsten med Charlie Hebdos Det kan jag berätta. Om vi tänker ännu längre framåt. Nu har vi ju lite kortsiktigt det här med yttrandefrihet och de här grupperna. Tänker vi ännu längre framåt. Hela Europa har vi stora problem med integration, segregation, kulturkrockar. Tycker du då att olika... de här teckningarna underrättar integrationen? Jag tror så här, om vi alla nu kan enas, muslimer och icke-muslimer, i det offentliga rummet framförallt, om vi kan enas under yttrandefriheten och demokratin, då tror jag vi alltså på sikt kan få en förändrad identitet. Nu bygger ju Europa mycket på var vi har vår bakgrund. Jag tror att vi behöver en självbild och en identitet som bygger på vad vi har vår framtid, det vill säga Europa och Sverige. Och det får vi. Det är det som är problemet. Det funkar ju inte. Alltså om vi... Ja, men muslimerna tycker så. De är ju dumma i huvudet. Om jag känner att den här personen tycker så om mig, hur ska jag kunna respektera honom? Han tycker jag är dum i huvudet. Då försvinner ju den här respekten. Då kommer det aldrig finnas kärlek mellan oss. Jag måste respektera din åsikt. Min religiösa åskådning är profeten Mohammed, det är Koranen. Kränk inte den. Kränk inte dig och så lever vi i harmoni. Du kan inte kränka mig och tycka det är roligt. Ja, men vi släpper in Daniel Nordström från Arbetarbladet. För din tidning publicerade också bilderna i något mindre format än Expressen, men ändå. Ja. Hur tänkte du? Jag har publicerat ett antal bilder både på nätet och i tidningen. Jag tycker att Helin uttrycker det väldigt väl. Det här handlar ju inte om en tävling mellan att publicera eller inte, och det finns inget rätt eller fel i det, utan det viktigaste för yttrandefriheten i det här fallet och Charlie Hebdos självklara rätt att publicera de här bilderna oavsett vad man tycker om dem. Det är klart att det är bilder som kan kränka, så att det ligger satirens natur att man kan bli kränkt av det. För mig var det viktigt dels i nyhetsvärdet att publicera de här bilderna, absolut, våra läsare rätt att veta vad vi hela världen pratar om. Dessutom så tycker jag att publiceringen av bilderna är ett sätt att visa solidaritet för Charlie Hebdo, att stå för yttrandefriheten. Men för du valde ju ändå väldigt noggrant och tog bort, vet jag, en del bilder som tyckte var dålig smak. Ja, somliga bilder vill inte jag publicera. Nej, för då undrar jag, är det inte just den dåliga smaken som yttrandefriheten ska skydda, så att säga? Det som är god smak behöver ju inte något skydd. Absolut, så är det, men man publicerar det. Bara för att man har rätt att publicera kan man också välja bort att publicera det. Alltså det finns ingen... Tesen är ju att om man ska kränka muslimer eller inte, det handlar inte om man ska publicera bilderna. Så om man ska vara saklig egentligen så handlar det om, ska vi trycka upp Mohammed och röra upp 1,7 miljarder känslor? Det är det handlar om. Det är ingen annan som kan sätta sig i min situation eller min som muslim. Alla 1,7 miljarder är inte upprörda. Det är vet du vad som är ännu bättre? Att om vi har en yttrandefrihet som grund, vi har en massa demokratiska principer, religionsfrihet, yttrandefrihet. Vi har det som grund och vi låter det vara utgångspunkten för hur vi ska förhålla oss till det. Så får alla muslimer själva. Kritisera mig. Det är klart, allt måste ju kritiseras. Allt... I Koranen, kritisera den, ta fram en vers, säg till mig den här versen, vi tycker inte om den. Men att ta en bild på Jesus med neddragna byxor och en judestjärna i röven, du vet, det känns bara... Vi frågar en annan publicist här, Sigfrid Leijonhufvud, du har ju många år i tidningsvärlden. Ja. Nej, men om det enda syftet är att förnedra mohammedanerna, skulle jag inte publicera. Men det finns ju många andra syften kanske att ta såna här risker. Men inte i det här sammanhanget, inte för att förnedra. Vi har ju haft till exempel många judeteckningar under mellankrigstiden som var väldigt rasistiska. Och det ser vi inte mycket av nu. Men vad är det för skillnad mellan att ha krokiga
näser på judar och på... Du ser ju de teckningarna i arabisk press idag, gör du inte det? Nej, jag var nyligen i Marokko. Jag såg inga tidningar på judar där vi kränker. Det måste finnas ett skäl till att publicera någonting. Om man har varit debattredaktör så vet man ju att man ställer massor av material som folk anser vara angeläget att få in i tidningen. Men det måste vara legitimt. Alltså, ja, just det. Det är det jag säger. Ja, där är ju ni på samma sida. Men då måste jag fråga, Nils Funke vill jag bara höra med. Du brukar kallas yttrandefrihetsexpert. Jag vet inte om du har svaret och sanningen här, men det är intressant att höra var du har landat. Ja, det finns ju ingen sanning egentligen, utan det är olika övervägande utifrån vad man vill och vilka bedömningar man gör. Varje utgivare måste ju stå för sina beslut. När är det som allra viktigast att gå långt i yttrandefriheten? Ja, alltså det ska finnas en mening med att man publicerar en bild, inte bara för att man vill busa, utan det ska finnas något syfte med den. Och ett sånt syfte där man faktiskt då kan gå oerhört långt, det är i de situationer när en tidning eller ett annat massmedium inte får publicera sig, när bilderna inte kan ges ut. Då tycker jag att då är det liksom en självklart. En repressiv stat till exempel. När staten liksom lägger sig en våt filt över, då tycker jag då brister igen alla gränser. Men man måste skydda religionsfriheten också. Det går inte bara att skydda en lag. Man måste skydda alla lagar i demokratin. Men vänta Mohammed, jag vill höra mer. Det är flera rättigheter som måste liksom balansera. Men den stund som en stat, alltså repressivt, inskränker yttrandefriheten så långt så att det stoppas bilder eller texter, då vill det till att man att andra. Men det är det ju inte här. Det här är ju den franska staten. Det har inga problem att släppa fram. Nej. Så vad tycker du då om när Expressen gjorde? De tryckte ju alla. De tryckte ju faktiskt nidbilder av judar och alla nidbilder som fanns den dagen. Jag tycker att det som man bör ställa sig frågan, det är hur stöttar man yttrandefriheten och tidningen där nere på bästa sätt. Då undrar jag, vad landar du? Det är inte genom att upprepa en pump. Så du tycker att en del medier har gått för långt i Sverige idag? Ja, jag tycker faktiskt det. Det går att utforma det där stödet på annat sätt. Ska återvända till redaktörerna i Stockholm alldeles snart. Vad sa den... det här med rondellhunden, vad sa det mer än ett förakt och en förnedring? Men där kommer just min poäng in, och det är ju det att vilks rondellhund var tänkt att ställas ut på en utställning och censurerades. Då tycker jag att Nerikes Allehanda, som då publicerade den där bilden, gjorde liksom en gärning som då stärkte yttrandefriheten. På min bekostnad. Lars Vilks får göra konstnärliga bilder på min bekostnad. Du accepterar inte. Låt oss tänka vidare. De här högerextrema som bränner moskéer och gör sånt, det är ju de vi är ute efter. Det är de vi vill bemöta. Jag är inte ute efter någon. Nej, men jag är ute efter dem. Jag tycker att det är en viktig kamp att ta, bland annat. Hur bemöter vi dem på bästa sätt? Gör vi det genom att sitta här och kör det här mantrat att men du vet, det är vi muslimer, alla hatar oss, och det är många som gör det. Islamofobin är ett stort problem. Men ett ännu bättre sätt, det är att på ett allvarligt och alltså grovt sätt suga näring ur det. Nej, de säger. Problemet är att islamofobi inte är ett brott. Det är det som är problemet. Hörrni, det är en rättsstat. Jag väntar lite, ni vill flika här, men jag vill också släppa in Stockholm igen. Detta är ju inte det. Nej, de kan inte dömas. Snälla Nando och Mohammed, vi får fortsätta debatten mellan er två om en liten stund. Men Thomas Mattsson, Nils Funke landar i att de här bilderna som du tryckte, de fick ju tryckas, så de behövde inte tryckas igen på det sättet. Jag måste göra korrigering först. Expressen har inte, som det påstods alldeles nyss, publicerat alla nidbilder. Den teckning som publicerades på första sidan, den föreställde inte profeten Mohammed utan en IS-ledare, en terroristledare. Inne i tidningen publicerade vi flera teckningar, men då kommenterade av experter och förklarade. Det är en viktig skillnad. Jag sa inte att ni har tryckt alla bilder som finns, men av alla de slag menade jag. Det fanns ju också nidbilder av judar och kristna, och, eller hur? Jag tror att det är viktigt att komma ihåg här att det här avståndstagandet som vi gör nu mot militanta jihadister, det är otroligt viktigt att det demokratiska samhället gör det avståndstagandet. Men vi ska göra det i åminnelse av att Europa har en tråkig tradition av attacker mot tidningar. Vi nämndes tidigare. Jag måste säga här bara att det är bara 20 år sedan som kristna ortodoxa serber attackerade tidningen Oslobodjene i Sarajevo, och ytterligare 20 år tidigare så attackerade vänsteraktivister i
Tyskland, Springerpressens tidningshus i både Tyskland och Frankrike. Så att det här händer tyvärr ibland. Och det har ju en del redaktioner som har publicerat de här teckningarna efterhand har ju också blivit attackerade och hotade. Vi vet att Nerikes Allehanda, när de publicerade den här rondellhunden, levde under hot länge. Är du inte orolig för din egen tidning, din egen personal, när ni nu liksom för vidare samma bilder som har blivit attackerade? Men jag vill inte spekulera om säkerhetsfrågor. Det är naturligtvis en aspekt som varje publicist måste väga in när man fattar ett kontroversiellt beslut. Men det är ju hundratals, för att inte tala och säga tusentals redaktioner världen över som har publicerat de här teckningarna, både i solidaritet med Charlie Hebdo men också för att det har varit ett stort allmänintresse och ett uppenbart nyhetsvärde. För Carl-Johan Rebinder, du är ju faktiskt illustratör också. Ja, ja. Men du, jag har inte sett dig rita några bilder till stöd. Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Jag har varit feg. Men jag tycker att det viktigaste i det här sammanhanget är faktiskt den mångfald. Jag tycker om mångfaldssamhället. Jag tycker om att det finns moskéer. Jag tycker om att folk kommer hit och bygger synagogor och moskéer. Därför att det betyder att ni gillar Sverige och vill bo här. Men du har inte de här bilderna. Det gillar jag. Men då måste man också acceptera att man måste gilla både minareter och rondellhundar. Båda måste få finnas. Men du vill inte göra dem för du har varit feg. Och då, som slutfråga bara, Jan Helin, fanns det inte något mått av rädsla i ditt publicistiska beslut att inte trycka bilderna? Nej, till att börja med så tryckte vi ju bilderna och vi tryckte dem i nyhetssammanhang. Det är klart att säkerhetsaspekten... Men de fanns refererade till, ska jag bara säga till, så det inte blir förvirrande. För ni hade dem då som bilder som man... Små bilder, så att säga, inte stora återpubliceringar. Ja. Mindre bilder, men kontroversiella bilder från Charlie Hebdo och på profeten Mohammed, men i nyhetssammanhang där vi också förklarade då att det var de här bilderna det handlade om. Men säkerhetsaspekten var inte det, utan jag tycker att den var inte särskilt vägande i just det här fallet. Vad jag tror är viktigt att komma ihåg, vad är det Charlie Hebdo försöker göra med sin satir? De försöker kritisera islamistisk extremism. Det är väldigt, väldigt viktigt att kritisera islamistisk extremism. Det finns fler sätt än satir att göra det på, och det tycker jag att man bör komma ihåg när man nu ska ställa sig bakom, vilket jag tycker absolut att man ska göra, ställa sig bakom Charlie Hebdos rätt att publicera vilka satirbilder de vill. Okay. Det är en skillnad vid det. Yttrandefriheten handlar ju inte om rätten att kränka per se. Yttrandefriheten handlar om att ha rätt att uttrycka sig och uttrycka sin åsikt. Om tack så mycket, Stockholm. Kränkt, tack studion. Tack alla som var med i debatten. Tack. Ja, vi byter ämne och nu ska det handla om antroposofisk läkekonst. Frågan är om preparat som kan vara gjorda på myror eller kohjärtan ska lyftas in i den svenska läkemedelslagen. EU trycker i alla fall på för att svenska politiker måste sätta ner foten. Antingen ta in de här preparaten eller förbjuda dem. Och Mats Reimer, det sista skulle du föredra, va? Du vill inte ha med de här medicinerna i den svenska läkemedelslagen. Jag tänker så här, att en patient som kommer till legitimerad läkare ska känna sig trygg på att de mediciner som eventuellt förskrivs ska ha en naturvetenskapligt bevisad effekt. Så enkelt bör det vara. En naturvetenskapligt bevisad effekt? Ja. Och menar du att det har inte antroposofernas läkemedel? Hade de haft den så kunde de registrera det som vanliga läkemedel. Okay. Och många av antroposofernas läkemedel är ju homeopatiskt utspädda så till den grad att inte minsta molekyl finns kvar av ursprungssubstansen, vilket man kan vara tacksam för ibland. För ytterligare några exempel på ingredienser som du inte nämnde är till exempel padda. Okej. Okay. Det måste ju inte vara farligt. Oxpenis. Mm. Och har jag bara bild på förpackningen. Det står anus. Men du, det är ju jättelätt. Det är rövhålet av en ko. Jo, men... Rövhålet av en ko utspätt miljoner gånger som ska injiceras i patienter. Ja, vi måste snabbt ta in dig, Ursula Flatters. Flatters, välkommen. För du är läkare på Vidarkliniken. Mm. Det är ju väldigt rätt att raljera kring ingredienserna. Men funkar de? Det skulle jag vilja säga några ord om. Jag är ju legitimerad läkare och som Mats i det läget att jag ska ha ansvar för det som jag gör.
Och det som jag tycker är viktigt att säga det är att antroposofisk medicin normalt ses som en väldigt seriös terapiriktning. Men i normalt... andra EU-länder. Mm. Det här är inte normalt. Det här är en debatt som jag anser är på låg nivå. I Tyskland så finns det 24 sjukhus, 18 akutsjukhus med helikopter, med intensivvård. Det finns universitetssjukhus, det finns professurer. I Sverige har vi en fin vidarklinik där det bedrivs forskning på antroposofisk vård. Här finns en tjock bok och den handlar inte om alla studier som är gjort. Det är tusentals, hundratals, 300 kliniska jämförande studier var gjorda 2010. Här har man på begäran av den schweiziska staten utvärderat dem. Och men betyder detta att du kan säga att det funkar? Jag kan säga att det här antroposofisk medicin finner man effektiv, nyttig för patienten, säker för patienten och dessutom kostnadseffektiv. Och det är det som man tycker men är det internationella sammanhang. Är den baserad på naturvetenskap? Jag läste en intervju med dig i tidskriften Balder som är en antroposofisk tidskrift där du bland annat har beskrivit hur du har tänkt när du ger patienter mistelextrakt mot cancer. Och du skriver eller berättar för tidningen då att när du ordinerar mistel mot cancerpatienter så baserar du inte bara på din egen inlevelse och intuition, din andliga forskning, utan du lutar dig också mot gurun Rudolf Steiners andliga uppenbarelse. Det har jag inte sagt. Det är helt fel citerat. Okay. Jag tycker att kallar ni inte det för okulta forskningsresultat? Nej, det är absolut inte det. Utan andliga forskningsresultat. Nej, vi tar det lite lugnt här med andliga forskningsresultat. Utan här talar vi om kliniska forskningsresultat, medicin, vetenskap, publicerade studier. Inte om andlig forskning. Men hörni, för ni kan ju slänga olika undersökningar i. Jag är intresserad väldigt mycket av vad ni själva tror. Jag har förstått att du tror inte att det här fungerar eftersom du inte har sett naturvetenskapliga studier. Tror du att de fungerar? Blir för folk mig är friska? Det är absolut ingen trosfråga utan det som det handlar om här det är att skapa ett... Ser du att de fungerar? Då frågar jag så istället. Jag har ju en otrolig erfarenhet med att använda medlen, kanske inte just så här utan att använda medlen i min kliniska vardag, att träffa patienter som med stor tacksamhet återkommer och tycker att de har blivit bättre. Jag delar den erfarenhet med cirka 50 000 läkare i världen. Ja. Det är den kliniska erfarenheten. Jag tycker att antroposofiska läkarna och vidarkliniken är ohederliga. Därför att ni inte redovisar de religiösa orsakerna till att ni använder medicinerna. Ta till exempel ett av era sömnmedel. Det innehåller en blandning av olika saker, bland annat kaffe. Men inte vilket kaffe som helst, utan kaffe som är utspätt en deciljon gånger. Det är alltså en etta och 60 nollor efter. Det är ett större tal än vad det finns planeter, eller det finns stjärnor i varje fall i universum. Det är alltså så utspätt att det kan inte finnas en enda koffeinmolekyl kvar i preparatet. De är borta. Då kan det ju bara finnas ett magiskt tänkande som tror att kaffet gör något eller nytta för patienten. Eller så har man ett magiskt tänkande i förhållande till molekyler. Men det viktiga är att det viktiga är egentligen att vi talar om lagstiftning och inte om molekyler. Vi talar just nu om ett lagutrymme och för, bland de antroposofiska medicinerna faktiskt inte de utspädda, de verkligt viktiga. Vi får ofta det som en sorts förebråelse att vi måste tänka i molekyler, men man kan utvecklas, man kan tänka dynamiskt. Men varför är det viktigt att få in dem i lagen? Varför inte bara använda dem om de nu funkar? Ja, man får inte använda medel som man inte reglerar i lagen och vi har ju fått förtroendet av alla regeringar i 30 år. Och då har ni fått ett undantag som har sagt att det här kan rulla på. Det finns en paragraf i den svenska lagen som säger att om någonting är väldigt intressant som man har betraktat vidarkliniken som så kan man av särskilda skäl ge tillstånd, försäljningstillstånd. Och det är det som EU nu tycker att nu får ni bestämma er. Vi är väldigt glada för att det ska bli reglerat. Läkemedelsverket säger att
utifrån deras aspekt så är det också ett sätt för dem att om de här medlen kommer in under deras kontroll så är det också ett sätt för dem att få veta mer och få kanske förstå den här effekten eventuellt eller så. Om Läkemedelsverkets utredning så meddelar de ju att de här medicinerna behövs egentligen inte. Utan de lägger liksom bollen tillbaka hos politikerna och tycker att nu får ni liksom bestämma. Ni kan inte ge dispens för kons rövhål år efter år, utan ni får liksom bestämma ett regelverk så det här funkar. Men du raljerar mycket, men antibiotika är ju mögel och sådär. Alltså man kan ju, om det funkar så spelar det ingen roll var vi hämtar det någonstans. Ja, men visar att det funkar. Jag tänker så här att Sverige har redan en märklig lagstiftning som är inplockad från EU. Alltså vi har massor av homeopatiska medel som är godkända av Läkemedelsverket som ofarliga och då får användas och säljas. Och jag tänker att många av de rent homeopatiska medlen som ni har på Budakliniken går fint att registrera med de lagstiftning som finns. Sen har vi regler som handlar om gamla växtbaserade läkemedel som förmodligen också bara är placeboeffekt, tänker jag, men som anses ofarliga. Mm. Så att en del av medicinerna kan ni föra över och de ni inte kan registrera under nuvarande lagstiftning, de får ni väl slippa då. Patienterna som kommer till er är jättetacksamma, de får bra omvårdnad. Precis. Men de bryr sig inte om medicinerna. Nej, det är det. Därför de åker till väldigt, ja, väldigt egendomligt. Självklart de bryr sig om medicinerna. Det har funnits skäl att vi behövde ett särskilt försäljningstillstånd. Vi behöver ett lagutrymme som ligger på nivå med EU-direktiven och som möjliggör även i fortsättningen att Vidarkliniken kan verka på det sättet som den gör. Vi får se var politikerna landar i detta just här och nu är debatten slut. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Ja, nu är frågan. Kan en anställd här på licensfinansierade Sveriges Television hjälpa till att föra en flyktingpojke med falskt pass till Sverige på arbetstid? Det här är faktiskt ett helt sant och konkret dilemma som reportern Fredrik Önnevall ställdes inför när han skulle göra reportage om flyktingströmmarna från Syrien. Och kanske har ni sett det på tv och annars titta här. Frågan låter först lite skämtsamt och oskyldig, men visar sig vara på största allvar. Ta med på vår resa. Ja, det har jag inte tänkt på. Att den situationen skulle uppstå. Ja, ett ensamt barn som ber om hjälp att sätta sig i säkerhet. Fredrik Önnevall svarar ju faktiskt ja på den här frågan och hjälper pojken att ta sig till Sverige. Bengt Herner, du är en av radions mest erfarna korrespondenter. Gör Fredrik Önnevall rätt här, tycker du? Han visar ju sitt stora varma hjärta. Men det finns ett problem. Därför att det är en farligt, livsfarlig verksamhet man ägnar sig åt i internationell journalistik. 66 journalister dödades i fjol. En av dem var en god vän och arbetskamrat, Nils Horner. Före honom förlorade vi Martin Adler i Somalia. Före honom Ulf Strömberg i Afghanistan. Hänger det ihop med det här? Jag ska berätta för dig. Nämligen att om man blir aktör och har en annan roll än enbart den journalistiska observatörens, eller om detta kan antas bland de grupper man arbetar där ute i världen, grillagrupper, regimer, banditer, så ökar risken. För andra journalister? Ja, Fredrik Önnevall, det är intressant att fråga dig, för du är ju inte heller en oerfaren reporter. Varför valde du ändå att kliva ur rollen här? Därför att detta var en situation som jag aldrig någonsin hade hamnat i tidigare. En unik situation. Att en pojke var helt utlämnad till oss och vårt beslut eller mitt beslut. Det hade jag inte upplevt tidigare. Och då slutade det handla om journalistik och handlade till syvende och sist om jag som medmänniska. Vad,
vara beredd att hjälpa ett barn i en nödsituation. Och de här riskerna som Bengt Thärner talar om, som andra kan komma att hamna i eller sådär, när absolut, journalister börjar agera istället för bara rapportera? Jag håller verkligen med Bengt att journalister är utsatta. Den utvecklingen den ser vi ändå. Jag upplever inte att jag kan bara ta ställning till just den här situationen. Och just den var så unik så att jag har svårt att se att den kan överföras och öka risken överlag för journalister. Har du aldrig ställts inför ett sånt här läge där någon har vädjat till dig? Tack och lov inte. Jag har mött dem i hundratusental och då har det varit andra som har varit bättre skickade att hjälpa dem än jag. ICRC, Internationella Röda Korset, Läkare utan gränser, olika FN-organ. Men att möta en person så individuellt som Fredrik, men det var också inom EUs gränser. Jag har som regel jobbat långt bort i världen och det har inte funnits minsta logistiska möjlighet att frakta hade hem. Hade du kunnat göra det här valet om du hade blivit utsatt för samma situation, tror du? Man ska nog aldrig säga aldrig. Det går inte att teoretisera utan att själv ha suttit i exakt den positionen. Jag tycker det är viktigt att vi också pratar om när journalistrollen krockar med det som man känner som människa och vad som händer med oss då. För oavsett vilket beslut man fattar så blir det till ett pris. Om jag inte hade fattat det här beslutet så hade jag inte suttit här idag. Men jag hade å andra sidan tänkt varenda natt på hur det hade gått för honom. Och jag vet andra journalister som har hört av sig till mig och berättat om en situation där de inte fattade det beslutet som jag gjorde och just nu tänker. Då kostade det för dem då också. Mm. Du, jag vet, vi har folk som följer oss på sociala medier och som kommenterar här. Någon har skrivit på Facebook, Anders. Han, det måste vara dig då, de syftar på, utnyttjar sin ställning som anställd på statliga SVT och gör ett brott. Så SVT har betalat ett lagbrott. Ja, det stämmer ju inte därför att jag menar ju att detta inte är ett brott. Men du visste att han inte hade korrekta papper? Ja, det visste jag. Det är väl inte helt enligt reglerna? Det vi har gjort menar jag absolut inte är ett brott. Okej. Okay. Och sen så får det bli en eventuell juridisk diskussion. Det pågår väl en prövning dessutom. Jag vet att det har lämnats in en polisanmälan. Men Robert Olsson frågar jag här, för det var ert beslut som företag att sända det här i tv. Hur tänkte ni när ni gjorde tv av det här? I samma stund som frågan kom på mitt bord, då hade vi ett beslut som Fredrik och teamet i det här rummet, just precis i det tillfället som vi såg här, hade fattat det beslutet. Och det gjordes utan att vi blev vidtalade. Så att vi hade att hantera en situation. I efterhand? I efterhand. Och i det läget så är det några överväganden man måste göra. Bland annat en exponering av en minderårig, att säkra upp den biten. Och så finns det någon slags checklista som man ramlade ner i undan för undan. Och till slut så handlade det om att vi är ett publicistiskt företag. Och som sådan så föredrar vi att publicera istället för att inte publicera. Det är det vi prövade utifrån. Och om det hade blivit känt att det här hade inträffat och vi inte hade publicerat det, då tänkte jag, och det var det som var en del av grunden för beslutet, att då hade vi kunnat misstänkliggöras. Och genom att vara så här öppna och med den här transparensen, då beskriver vi situationen. Så då kan vi sitta och prata och vi kan värdera situationen uppe. Men du menar att ni ställer egentligen inte nödvändigtvis bakom det agerandet som... Alltså det tillhör ju absoluta undantagen att det fattas individuella beslut utan att man förankrar det med sina chefer. Och det är ju ingenting vi uppskattar att så sker. Okay. Men när den situationen väl uppstår... Jag ska försöka hålla mig i skick här de sista sekunderna innan... Men det gäller mig också, i den roll jag har. Det gäller oss allihop. Och det tror jag inte är någon konflikt mellan mig och Fredrik heller i den delen. Men det är ju ganska självklart att så är fallet. Ja, tiden rinner ut. Tack för att ni var med. Tack allihopa. Nästa vecka är debatt igång igen, eller säsongen är igång. Så vi kommer tillbaka. Se oss då. Thank you.